Ja, Lisa, hej, laddad för OS? Ja, självklart. Ja, men superkul. Alltså, bara glad att vara här och få chansen och få åka imorgon. Det känns superkul. Ja, och du har minglat runt ganska mycket här också. Ja, men det är första gången jag är nere i OS-byn, så då får man passa på att snacka med alla. Du, vad har du för förväntningar på det här? Ja, men jag hoppas på att gå ut och åka väldigt bra skidor. Jag åker bra skidor nu, så nej, men det känns bara kul att gå ut och ösa på. Ja. Frida Hansdotter tog OS-guld idag. Följde du då? Jag gjorde faktiskt inte. Ja, första åket såg jag, men andra åket var jag tränade och fick höra det mitt i träningen. Så jag kunde knappt åka sen. Det var jättekul. Det har ju gått otroligt bra för Sverige överlag under det här OS-et. Hur påverkar det? Får man liksom extra feeling? Ja, men verkligen. Verkligen. Inspiration. Alltså, både från skrällar till ja, men kalla som bör vara där. Liksom. Så det är ja, men jätteinspirerande. Alltså, man vill ju bara ut och åka längdskidor här ute. Det är inte riktigt det du ska göra. Men hur skulle du beskriva dig för de som inte riktigt har följt dig tidigare? Vem är du? Ja, men jag är ju en skidåkare. Alltså, det är väl största delen av mitt liv. Men annars gillar jag överhuvudtaget att träna och driven tjej tror jag och gillar att ha kul. Vad är det som har tagit dig hit? Det tror jag är min vinnarskalle faktiskt. Det har väl inte alltid varit bäst på allt, men jag har kämpat och vilja. Så det tror jag. Vad har du för mål då? Har du några personliga mål med tävling? Det är ju mest åkningsmässigt och teknikmässigt jag har mål så, men resultat hoppas jag på att vara topp 10 på startloppet. Mm. Vad har du gjort sedan du kom hit till Sydkorea? Det har faktiskt inte varit så mycket spännande, utan det har varit träning och äta och sova. Och, ja. Så tyvärr inget jättesnaskigt att ge er, men det har varit träning. Det har varit okej ändå? Ja, det har varit jättekul. Och du laddat? Kollat på herrarnas race också, det har varit superkul. Ja.